Jag var väl 10-11 när jag fick komma in i restaurangköket första gången. Och det var då jag bestämde mig. Men det hände ju så mycket på krogen. Det är fart och fläkt överallt. Det är snabb respons, det är kul, det är puls. Och skapandet hela tiden. Jag tror nog att jag är gladare utanför köket än i köket. Även fast jag tycker det är jäkligt viktigt att ha roligt. Men när man väl kör service, då kommer man in i ett annat fokus och kör liksom. Men för mig är det jätteviktigt att man har kul och garvar när man står i köket. Även glädjen speglar ju sig till tallriken givetvis liksom. Jag tror att det märks om man är en glad eller en sur kock. Min matfilosofi är ju egentligen att det bara ska vara enkelt, elegant och gott. Sen så vad det är, det spelar ju liksom inte så stor roll, för att jag tror att man kan laga goda saker av allting. Jag var ju med i finalen 2018 i år. Årets kock 2020, så det är jag som kommer stå högst upp på podiet.